15 år eller något sånt. Ja. Det var Fanta med sådana lager i den. Ja. Sen kom det på någon årsmodell nya plast, men det var inte det. Nej, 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 det är samma grej alltså. Så då har de här köra helt. Kärnig, tror man alltid. Och det blir fan inte dyrt om man tänker på det här lagom det här. Nej, nej. Whisky. Jag leker med hans kameran, jag kan trycka lite smått med ryggen. Nej.